Frag, ni får gratis kills om ni är bakom flickan. Jag är helt vit på. Han är Forrest, men skit i Forrest. Han är smoken, död. Han är till där på sig. Bakom pelan. Var? Det är mitt. Throwing smoke. Lyckan inte fucking hell! Det är vacation, alltså det är highlight direkt! Kolla han alltså.